Kriget i Ukraina bryter ut. Europa skär av sin ryska gas. Det kallas ett historiskt beslut. En uppoffring för demokratin. Men samtidigt händer något annat. USAs gasexport till Europa mer än fördubblas. Amerikanska energibolag redovisar rekordvinster. Europa betalar, i vissa fall, 3 gånger mer för gas än amerikanska industrier. Så frågan är inte bara vad Europa förlorade. Frågan är vem tjänar på att Europa inte längre kontrollerar sin energi. Den officiella berättelsen låter ungefär så här. Europa var beroende av rysk gas. Kriget tvingade fram ett skifte. Nu bygger Europa om sitt energisystem. Det tar tid. Men riktningen är rätt. Det är inte fel. Men det är inte hela sanningen heller. Europas energiproblem började långt innan kriget i Ukraina. Och det väcker en större fråga. Hur kan världens största ekonomiska union vara strukturellt beroende av energi som andra länder kontrollerar och sätter priser på? Och vad händer med Europas industri om det inte förändras? Under decennier fungerar Europas energisystem ganska enkelt. Billig rysk gas via långa kontrakt. Olja från Mellanöstern, kärnkraft i vissa länder men aktivt nedmonterat i andra. Och det fungerade. Tills det inte längre gjorde det. När kriget i Ukraina bröt ut och rysk gas försvann behövde Europa ersätta enorma energivolymer snabbt. Lösningen blev LNG. Flytande naturgas som transporteras med fartyg. Från USA, från Qatar, från Norge. Men LNG fungerar annorlunda. Europa gick från långa stabila kontrakt till att köpa gas på en global spotmarknad. Och där gäller en enkel regel. Den som betalar mest för gasen. Det är logiken i en global marknad. Men för Europa innebär det något nytt. Prisosäkerhet blev plötsligt en permanent del av ekonomin. Här börjar den verkliga geopolitiken. De stora ekonomiska makterna hanterar energi på helt olika sätt. USA är idag en av världens största exportörer av LNG. För 10 år sedan importerade USA gas. Nu exporterar landet rekordmängder och Europa är den största kunden. Det skapar en geopolitisk paradox. USA är Europas viktigaste säkerhetsgarant. NATO, militär närvaro, politisk solidaritet. Men USA är också, sedan kriget, Europas viktigaste energileverantör. Och gasen säljs till marknadspris. Inte till något allianspris. Och detta är inte en anklagelse. Det är ett faktum. Och det är en spänning som sällan diskuteras öppet. Kina gör något fundamentalt annorlunda. Kina köper inte energi på exportmarknaden. Istället tecknar landet 20-30-åriga kontrakt med producerande länder i Afrika, Mellanöstern och Centralasien. Ofta kombinerat med infrastrukturinvesteringar och långsiktiga diplomatiska relationer. Det handlar inte om att köpa billig gas. Det handlar om att säkra tillgång oavsett vad som händer på världsmarknaden. Indien har valt en tredje väg. Landet köper rysk olja till kraftiga rabatter och ignorerar det geopolitiska trycket från väst. Resultatet är lägre energikostnader och konkurrenskraftig industri. Och Europa? Europa ger inget av detta. Europa konkurrerar om det som finns kvar. På en marknad där Europa inte sätter priserna. Europa accepterar dem. USA exporterar gas till Europa till marknadspris. Kina tecknar 30-åriga kontrakt och säkrar tillgången. Indien köper billig rysk olja och ignorerar pressen. Och Europa
Europa köper det som finns kvar, på andras villkor. Det är inte bara en energikris. Det är ett geopolitiskt val som Europa aldrig riktigt fattade. Konsekvenserna syns redan. Energikrävande industrier jämför kostnader. Gas för en europeisk kemifabrik kan kosta 3-4 gånger mer än för en motsvarande fabrik i USA. Resultatet är att investeringar börjar flytta. Kemikalindustrin, stål, aluminium, allt som kräver mycket energi söker sig dit energin är billigare. I Europa kallas det ofta för deindustrialisering. Men egentligen betyder det något enklare. Industrin flyttar dit, energin är billigare. Regeringen svarar med subventioner och stödpaket. Det dämpar smärtan på kort sikt, men det kostar. Och det är för oss till den verkliga ekonomiska mekanismen. Dyr energi driver inflation. Inflation tvingar centralbanker att höja räntor. Högre räntor ökar statsskulder. Och statsskulder begränsar framtida investeringar. Energi är alltså inte bara en elräkning. Det är en multiplikator i hela ekonomin. Men det finns en dimension som är ännu mer oroande. Europas inre splittring. Ungern köper fortfarande rysk gas. Polen använder kol. Frankrike vill bygga ny kärnkraft och exportera tekniken till resten av EU. Spanien och Portugal producerar enorma mängder sol- och vindkraft men är dåligt kopplade till resten av Europas via elnät. Det finns ingen gemensam europeisk energistrategi. Det finns 27 nationella strategier som försöker samordnas inom en union. Och den sprickan är farligare än beroende av Ryssland någonsin var. Europa har 3 teoretiska vägar framåt. Fortsätta importera och acceptera beroendet. Bygga ut egen kapacitet, kärnkraft, förnybart och ny infrastruktur. Eller fragmenteras. 27 länder som springer åt varsitt håll. Men jag ska säga vad jag tror. Om inget fundamentalt förändras i hur EU fattar energibeslut så är det den tredje vägen Europa är på väg mot. Inte av ondska, inte av dumhet, utan för att det är den enklaste vägen. Varje land löser sitt eget problem och helheten offras. Ett splittrat Europa är lättare att pressa, lättare att prissätta, lättare att hålla i underläge. Energi är makt, men hela meningen är egentligen den här. Energi är makt och makt är politik. Det som ser ut som en marknadsfråga är i grunden ett geopolitiskt val. Och Europa har ännu inte bestämt sig för vilket val man vill göra. Jag heter René Jaramillo och här på Foul Lines går vi djupare än rubrikerna.